Man blir vred på Gudomen för det att man lyckas inte uppnå det man önskar för det man har alltså följt ett förkert recept. Om man då tänker sig att man ska leva en dejlig kaje och så blandar man cement istället för mel och så blir det inte som man har tänkt sig. Vi har ju också det exemplet igår med salt och socker i kaffe. Det är ju godomens fel. Man kan alltså skriva en dejlig kaje om man följer det riktiga recept. Men man kan aldrig någonsin skriva en dejlig kaje om man har cement och blandar in. Men det är gott att det finns cement så kan man bygga hus. Och det är gott att man har en skrallespann, som Martinus säger, men man ska inte ha den som bordsdekoration. Och man skriver inte smart toy av järnplåt, eller alltså någon metall. Ja, det kan man till och med skriva, men det är inte så heligt. Så han har med huvud där i nummer. Martinus beskriver det här med kosmisk kemi. Så allt drejer sig om att lära känna de skapade lov, alltså att få de skapade lov i harmoni med det eviga lov. Och det gäller också samfundet. Att man ska kräva samfund på det i total frihet och rättfärdighet till alla levande väsen. Man kan ju säga det att om nu karmaloven är undantagslös, fullkommen, så alla upplever livet precis det som man har sett ut. Då kan man tänka sig att då behöver vi inte tänka på rättfärdighet, för livet är rättfärdigt i sig själv. Men det är ju meningen att vi ska bringa himmelriket ner på jorden. Vi ska ju inte ha någon mekanisk som indier, man tänker att man föddes i det kast som man förtjänar och föder sig. Vi ska ju skriva ett harmoniskt samfund som är garanti för alldeles lycka. Så det som sker i himlen ska också ske på jorden. Jag tänker ju titt på den här bönen i Färvår. Så tillkommer kommer ditt rige. Och så är det efter nästa sättning. Skriv din vilje så som i himlen så på jorden. Jag upplever att det hänger samman. Vårdan kommer tillkomma ditt rige. Det är genom att man ser till att din vilje ska på jorden så som i himlen. Och här har vi det tillstånd som vi upplever i världen i det. Vår städerna, vi har alla möjliga recept på vårdan. Båda tingen ska plejas och de har forskjellig politik, men det är allesammans influerade av den dräpande princip. Och det är piler, det är regeringen, de forskjellige städer har vi här, som allesammans har erövrat sina gränser med krig och våld. Och så har vi en regering som allesammans är egoistiska i större eller mindre grad. Och det influerade av enten den livssynen eller den livssynen. Så finns det några länder där som pajer i rättning mot lite humana principer. Som är influerade av den nya världsimpulsen. Men det är inte någon av de länder som är fullkomna. Och då skriver Martinus något där han nästan motsäger sig själv när han förklarar den här symbolen. Man ska inte tro att det här är kon i syden och det här är enormt. För det kan finnas bland de länder som befinner sig här norr, alltså i syden, kan det finnas någon som i verkligheten tillhör här. Alltså han motsvistar sig, så i verkligheten så är det något där livet med syn och norr. Men det, man kan inte generalisera sådant. Men Martinus anspelar också på Bibelns fortelling om det här tredelning. Alltså, det står i Johannes åbenbaring, apokalypsen,
om det är en tredjedel som är sådan och det är två tredjedelar. Och så säger han att för att det ska bli fred i världen så må två tredjedelar, alltså det må vaja över mitten så att flertalet är inställd på fred. Men flertalet är nog inställd på kamp och krig. Och där finns stormakter och så vidare. Och därför kan vi inte uppnå någon fred. Och därför får människorna den karma att nolla. Alltså människorna i vissa nationer, eller också i alla nationer, upplever att det blir ihjälslået. Eller om det är det som... Jag förväxlar alltid det. Det blir lemlästare. Jag tror att det är det som blir lemlästare som har den bästa karman. För de upplever alltså lidelse. Och det är inte så gott om man har fått en skäde på livet. Och så ska man leva vidare. Och så kan man inte leva ett riktigt gott liv om man har lemlästare eller något. Det kan vara krig och naturkatastrofer. Och så är det det som blir dräpt ögonblickligt. Och det är ju lite bättre, för så kommer man omedelbart in på den andliga plan. Och det är en viss övergång som kan vara obehaglig, men efterhand så kommer man in i paradis och det blir befriet och slipper fram. Men så är det ju det mänskliga allihopväl. Alla blir ju inte dräpt. Det är ju människor som är lite mer humana, som har den beskyddelse och som ska vara modell och hjälpa alla de andra. Det är ju inte så att all världens befolkning försvinner. Eller? Det är ju människor som ska hjälpa och motta de människor som tränger till hjälp. Och det ska också vara en kultur som visar vägen framåt för de andra städer. Så till sist så har vi lyckats med att få de mänskliga skapade lover i kontakt med de eviga lover. Och det är ju det är meningen. I framtidens fullkomna mänskerige. Och här ser vi ju då den harmoniska bilden på hvordan alla städerna här på jorden pajar i den samma, regeringen pajar i den samma rättning. Och världen är alltså indelt praktiskt, administrativt, icke kun genom erövring. Och, alltså man kan ju aldrig släva en nation som är etnisk ren, för exempel. Det har alltid varit forskjellige folk i världen. Nation. Men här ser vi att det är en praktisk indelning och där finns ju representanter för de forskjellige folkslag och kulturer. Men det är allesammans på böljelängder med intellektualitet och humanitet. Och så har vi alltså en världensregering som regeras av kosmiskt invigda människor. Det här blir ju, kulminerar ju om måske 3000 år, men det begynner ju långt för, men det är ju en lång process. Och Martinus beskriver inte riktigt vår norske det och vår norske det, men han säger att om 500 år för exempel så regnar han med att det är mer Kristuspolitik i världen. Och det förtolkar någon som att vi har en världsregering, men det är jag inte säker på att det ska förtolkas på den måten. Alltså Kristus politik är samma som regering. Politik är alltså att det finns många människor som önskar en politisk förändring. Och det är ju det som är förutsättningen för att det kan bli en regering efterhåll. Och denna regering, de människor, alltså det är ingen människor som önskar makt och som önskar att bestämma över andra. Det är alltså människor som offrar sig, som blir ombytt, för det är det som är det främsta humana kapaciteten och det som har överblick och har det bästa förstånd på hur samfundet, världens samfundet ska organiseras så att det blir till glädje och välsignelse för alla människor. Och det är det, alltså man kan säga att Kristus talar om två ting, alltså han talar om många ting, men två huvudsakliga ting. Det var ju allkärligheten och det är ju det alla människor inbjuds och alla levande väsen förhåll till hinanden. Och så talar han om himmelriseri. Och himmelriseri det är ju den fullkomna paradis, den världensstaden som ska byggas upp. Men om människan inte var allkärlighet så vill det aldrig någonsin finnas där. Så det är en fortsättning.
Men på den måten så har vi altså harmoniseret og forbundet skattelovet med det evige lovet.